Då har vi switchat lite här då. Yeah. Så ska du få sitta lite vid trummorna och vi snackade lite om att anpassa sitt sound utifrån venue och så vidare. Utveckla lite vad du tänkte med det. Men det som jag skulle vilja prata lite om, det är liksom att jag själv till exempel jag har spelat allting från jazz i trapphus till stor festival och stora venues och allting däremellan. Men jag tror också att anledningen till att jag har fått möjligheten att göra de här olika musikaliska uppdragen är för att jag har lärt mig att anpassa mig efter vad det musikaliska sammanhanget kräver. Och hade det varit för att jag hade chops så hade jag inte haft något jobb. Jag har inte så mycket chops. Men jag är väldigt anpassningsbar. Och det skulle jag vilja prata lite om att också, om jag kommer till ett sammanhang till exempel, så tänker jag direkt på 3 saker. Det spelar ingen roll om vi är på ett gig, alltså en venue, ett rep, vilket sammanhang med musikaliskt sammanhang, så tänker jag så här: vad har vi för rum? Vad är det vi tänker en venue nu? Vad är det för venue? Vad är det för material i venuen? För då vet jag så här, trummorna kommer på låta så här i det här materialet. Hur stor är den? Hur stor är scenen? Hur nära kommer artisten stå? Också det tar jag också med i hur jag förbereder mig för giget, i hur jag kan spela i volym. Ja, men också hur jag ska mixa. Vi säger en hi-hat sticker iväg mycket enklare i ljudbilden kanske än en bastrumma, och att jag mixar in det och får på något sätt förhålla mig volymmässigt till hur det musikaliska sammanhanget ser ut, men också ljudmässigt. Jag svarade förut att jag vill ha en high-pitched virvel 100%, men inte om situationen inte calls for it. Nej, jag fattar. Så, men det som jag tycker så här, att man som trummis, vi har så många möjligheter på vårt instrument. Vi har så mycket roliga grejer att spela på, men vi också förlitar oss ganska ofta på att ljudtekniken ska mixa. Ja. Men vi själva kan faktiskt mixa oss liksom. Ja. Och så då till exempel om jag är i ett sammanhang, men jag tänker också så här, hur ska jag supporta artisten? Hur ska jag serve the song? Jag vet många pratar om serve the song, men det är typ mycket viktigare än vad man tror, för det handlar om att lägga sitt ego åt sidan och att göra sin uppgift. Så om vi till exempel, jag kommer visa lite olika, jag kommer visa samma groove med 3 olika sätt. Så om vi till exempel tar bara ett vanligt groove, och nu tänker jag att så här, okej, jag kommer visa med väldigt så här driven hi-hat liksom, okej. Ja. Vi säger så här, okej, det här är väldigt mycket hi-hat, men också, okej, hur kan jag spela exakt samma komp fast med en annan feeling? Det kanske är mindre venue, vad som helst. Okej, 1, 2, 3. Det är ganska stor skillnad på att spela så här och att spela så här. Men också att det som är typ att vi har också så många möjligheter att spela på hi-haten. Att vi måste tänka så här, hur ska jag mixa? Vi tar ett annat exempel. Liksom att så här, okay, jag har det här groovet och så har jag ett sjukt starkt backbeat så här. Om jag skulle komma till det här trapphuset eller en lounge och så skulle jag spela det här, vad skulle folk gjort då? Alltså artisten hade ju kollat på mig som att så här, men om vi säger okej, för det är kanske så jag skulle sitta och spela själv hemma. Och så kommer jag säga okej, det här sammanhanget kräver det här, rummet är det här, artisten kräver det. Okej, vi kör. 1, 2, 3. Att vi har liksom också samma med kicken. Hur hård ska den vara? Eller softare? Men också att man aktivt kan... Jag vet inte om man hör att jag pratar samtidigt när jag spelar. Men att det är väldigt skillnad på liksom, att vi har så många olika komponenter som vi kan mixa. Man kan ändra volymen på virveln liksom. Det är samma komp. Men också så här, hur tyst vågar man spela? Jag får inte sacka. Men att det också handlar om någonstans att
Nu tappar jag tråden för vad... Jo, men också liksom hur... Att vi har ett komp som kan låta på så många olika sätt. Om vi tar till exempel... ja, men tänk den här Shut up and dance with me. Typ den. Och så har vi typ... Vi tänker Michael Jackson. Man kanske inte spelar så lätt, men typ där... Det är samma komp. Ja. Men det är så sjukt olika. Alltså jag tror att men det förändrar hela känslan just hur du spelar på hi-haten framförallt. Exakt. Och jag tror att också så här, hi-haten har nog varit egentligen den delen av instrumentet som jag tycker om allra minst. Jag tror också att det har varit en av mina personliga svårigheter. Att jag har tänkt att med ljudtekniker mixar väl den volymen på hi-haten. Jag kör på bara. Men sen har jag hört på inspelningen, jag bara, men gud, jag liksom spelar i hi-haten som att det vore det liksom sista trumman på jorden. Men att man lär sig liksom att lyssna efter vad sammanhanget kräver. Och att ju mer man jobbar som trummis, tror jag att det handlar om att man blir påminn om vad man inte ska spela. Ja. Och just det också grejen med att typ, jag kommer ihåg, jag kunde komma till en venue och bara shit, okej, vi måste köra liksom. Och så tänkte jag, nu kommer folk tro att jag inte kan spela starkt. Ja, för jag kanske egentligen sitter hemma och... Men har du någonsin tänkt så på ett gig? Ja, den här trummisen kan nog inte spela starkt för den spelar svagt här. Ingen har ju tänkt det ever. Men det finns också så här att man tror liksom hela min tanke är att lyssna mer. Jag tror att vi ibland glömmer typ att lyssna, men också också framförallt om du vill jobba med olika artister. Det är inte alla som vill det, men typ som jag som blir bara satt i helt olika sammanhang, att så här anamma situationen och spela vad sammanhanget kräver och inte vad du kräver. Sen är det såklart inte alla som vill göra det som ett jobb, men om du vill jobba med att vara i olika musikaliska sammanhang, så lär dig att anpassa dig. Men också så här, vi kan ta en av mina favoritgrooves, den här persiska 6/8, när jag blev introducerad för den typen av musik. Ja. Jag fick ju studera, det är en hel liksom vetenskap, för där är det så mycket percussion element, och det är så mycket att typ om jag hade kommit så här och spelat en persisk liksom jag vill inte spela på micken. Ja, jag håller mig här borta. Ja. Så här och så skulle jag komma och spela kanske som jag spelar i studion. Och de hade ju bara... För typ, vad skulle jag kunna ändra här? Om jag skulle ändra en sak i det här kompet, vad tycker du att jag skulle ändra här? Ja, men lite softare hi-hat spontant. Ja, eller hur? Ja. Att så här, okej, jag måste lyssna. Men det är också, okej, vi tar det igen. Men där är också så här, där spelar man på hi-haten på ett annat sätt. Det är mycket så här, längden på hi-hat-lyften spelar roll, för det beror på vad typ percussion spelar, men också, här skulle jag säga att det är också enda sammanhanget där man får ge hi-hat rolls. Nej, jag skojar. Men det är många, alltså jag tror att min allergiska reaktion är när någon sitter och liksom, och så är det liksom ett litet popgig, man bara kanske sparar det till den persiska 6/8. Men där är också så här, den persiska 6/8, inte alltid så får inte backbeatet vara så starkt, till exempel. Och då måste, då kanske jag justerar det. Men kicken kanske är skitstark. Så jag tror liksom att det som jag vill liksom att folk ska reflektera över är hur vi mixar oss själva bakom trumsetet. Och det är skitintressant, eller just det där, jag tänker att också ta in, alltså mixa sig själv, men också ta in, som du säger, vilket rum är jag spelar i. Alltså så här, inte exakt hur det låter exakt här, utan om jag säger, är det en stor stenkyrka, då kanske det inte är rimligt att jag smackar på eller ens spelar så många slag. Nej, och mina tips är också där att jag frågar alltid ljudtekniken så här, vad är det för decibelnivå? För är det ju typ där runt 90-96,
då vet jag direkt, okej, jag måste spela så här svagt. Och så frågar jag alltid hur mycket tar trummorna över. Men också hur man slår på cymbalerna. Alltså liksom, jag kanske inte gör en sån där megasmäll i en, men också, och sen jag har ju möjlighet att ha olika cymbaler, vilket jag är väldigt tacksam över, och det är inte alla som har den möjligheten, men jag tänker också direkt, vilka cymbaler kommer inte ta över i sammanhanget, vilka trumskinn funkar för den här, men också det är olika förutsättningar och sådär, men lite tänka över ändå, om man har möjlighet, i den mån man kan, vilken gear man använder. Ja, exakt, och också öva. Jag tror att jazztrummisar, skulle jag våga påstå, är de mest dynamiska trummisarna, för att de kan spela lågt, men de kan spela. Och kolla på han, vad heter han? Grayson Newman. Nej, jag vill inte säga fel namn. Grayson. Ja. Han spelar liksom i ett metalband och spelar jazz liksom. Ja. För att också så här, öva på att spela svagt. Istället för att du tar med en massa handdukar och lägger ut och tänker att det ska bli din dämpning, så tycker jag att man ska lära sig att dämpa sig själv. För att det enda man gör är att man tar bort tonen i trumman. Typ. Så det är det, öva på att spela lågt, och tänk inte på att folk tänker det ena eller det andra, för att folk kommer alltid tänka saker. Så hoppas ni lär er någonting av det. Eller så har jag bara babblat på, men tack för att ni kollade. Superintressant. Tack. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket, och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart, va?